En av mina absolut värsta kollektioner är highlighter-kollektionen. Den här gången så ska jag vara hård. Jag brukar inte vara hård här, men nu ska jag det. Orkar inte mer. Kix börjar vi med att ta bort. Det finns ju inte längre. Jag har flera Kix. Det kommer komma det hela tiden. Allt med Kix Beauty, det finns ju liksom inte som ett brand kvar längre. Liksom. Nej. Vet ni vad? Ut med skiten. Duo Chromatic Highlighter. Nej, den här är jättefin från Essence. Använder aldrig. Det här måste ha varit det bästa body shop någonsin har släppt. Alltså den här är så jävla fin. Och givetvis så var det limited edition förra julen. Jag vet fan. Jag vill behålla den tror jag. Kiko, nej. Mer Kiko, nej. Såna jävla små lösa grejer, nej du vet. Skitgammal från Colourpop. Använder aldrig liksom. Inte ens under tvång liksom. Den här är fin, den behöll vi. Nej. Men jävlar hörni, jag är så trött på att ha så mycket grejer. De här är ju jättefina från Milani. X Factor, Make Up Mecca, Indie Beauty, Shein. Ska se här. Vad det är för något. Herregud. Oh, fin. Den behåller vi lite. Den här också använder jag aldrig alltså. Det har aldrig hänt ens. Nej. Bort med den och bort med den. Jag bara, jag kommer inte rensa ut någonting, jättesvårt. Rensar ut hela jävla skiten. Highlighter ifrån Viva La Diva. Oj, jag bröt sönder den. Ja, då får du åka. Sorry. Den här använder jag aldrig heller. Den är för stor. Fin, men för stor. Alla de här från Sleeky börjar ju bli gamla, alltså. Men de är ju så bra. Jag älskar ju de här. Men de börjar fan bli gamla alltså. Vi hårdar dem lite till. Där stoppar vi tillbaka. Och vad har vi mer här då? Den här är så jävla fin. Delicate Pearly från H&M. Det här är en sån här bouncy highlighter. Använder aldrig från H&M. Summer Sunshine från W7. Nej. Elf. Nej. Life as a Beach. Alltså de är fina. Jättemycket av de här är jättefina. Men nej. I do not need them anymore. Jag ska bara behålla sånt som jag faktiskt kommer använda liksom. De här från Wet n Wild är jättefina. De ska få vara kvar allihopa. Vad är du då, den lilla jävel? Nej. Kiko. Nej. Lilla Glocomotionen kan ju få vara kvar och lilla den. Jag bara, jag ska inte, jag kommer ha jättesvårt att rensa ut allting. Här slängde ut halva jävla lådan på 2 minuter bara, du vet. Mitt tålamod, zero. Nada. I don't have time for that. Innan jag går in på lite dyrare highlighter så tror jag att jag tar den här. Här kommer typ allting. Jag gillar den här från Lush. Make the Make. Den här pratade jag om i mina årsfavoriter. Jag har den här i 2 färger. Jag har haft den i fler färger, men det här är de 2 som jag behåller. Det är Beyond Liquid Highlighter från Illa Maska. De får vara kvar. Nu får ju de plats här då, så då får de ju plats här i. Eller Illa Maska förresten, det här ska ju vara... Jag har budget och high-end här liksom. Men Beauty Act får i alla fall också vara kvar. Nej, den här från Lumen. Oj, oj, oj. Lumen är ju faktiskt väldigt fin. Åh. Oh, Charlotte Tilbury, fy fan vad fin. De här är också bra, såna här blandgrejer från Beauty Act. Favoritbronzer. Jättefin från NARS. Det här är ju som ett stick. Jättefin. Inte speciellt gammal heller liksom. Den ska vara kvar. Nej, nej, nej. Nej, den där är fin också från Iconic. Pearla, den här är så gammal nu. Jag hårdar dem lite till då. De här allihopa slänger vi ut hörni. Jag orkar inte ens prata om det. Gammal, gammal, gammal. Gammal, dålig, skitglittrig. Använder aldrig, gammal. Helt OK, men använder aldrig. Hemsk. Släng, pop. Och så är vi då på den här. Det här är ju en bronzer då, så den får vara där. Det här är highlighters och de ska vara, de här ska vara den lite billigare sidan om man säger. Make the Make. Oh. Make the Make kanske i och för sig inte behöver vara i den dyra sidan nödvändigtvis. Den här är så jävla dålig. Dra åt skogen. Sandstone gammal. Bare Minerals. Fin. Färg, de här är också gamla. Jag fick dem när jag pluggade liksom. Laura Geller, New York, använder aldrig. Kat Von D kan ju föra åt helvete då.
Låt henne brinna. Super glow från Natasha Denona. Jag vet inte varför jag sparar sådär små skit, vet jag använder inte. Pixie, Kaja, Anastasia, Ofra Ofra. Vad har vi här då? Lite makeup store, nu ska vi se. Fin. Jimmy Star använder aldrig. Den ger vi bort. Tree Glammen är skitfin. Ska se. Behöver jag ha alla illa maskar kvar verkligen? Är det här Days eller? Ja. Den här behöver vi inte ha kvar, den blåa. Åh, den här är så fin. Dainty. Och oh my god. Ja, jag plockar bort en i alla fall då. Bobby Brown som jag nyligen testade, skitfin. Den här fick jag också när jag collabade med Johanna Jonsson. Så jävla fin. Men det här är Dollfies, jag tror att det här är mer av en budget faktiskt. Den får hamna i budgetlådan. I don't care. Det är ju, alltså, budget och lyx är ju bara för att jag själv ska veta när jag plockar i ordning saker liksom. Vad har vi här bak då? MAC 5050. Ofra igen, mer Ofra, det älskar jag ju. Emite makeup alltså. Använder never. Alltså jag gillar inte de här från Becca, nu får de fan åka. De ligger ju bara här och irriterar mig fucking år efter år. Usch. Den är jättefin. Sephora. Den här har också utgått tror jag från Urban Decay. Den får försvinna. Och den här är så bra från Anastasia. Och Boxen också är jättefin. Men kolla, jag fick ändå bort jättemånga här. Nu kommer de här sticken och sånt ju få plats här. Eller Charlotte Tilbury då. Anastasia Beverly Hills. Illa Maska. Jävlar, vilken skillnad. Jag trodde aldrig att jag skulle få bort så här mycket highlighters. Jag bara lägger den här en andra för att, nej, jag vill ha dem separerade, jag vet inte. Jag är chockad, ärligt talat. Jag trodde aldrig att jag skulle få ut så här mycket highlighters alltså. Shit, vad mycket. Whee! Kolla ändå vad sjukt, så här mycket highlighters alltså. Åker rakt i papperskorgen. Shit, vad sjukt hörni. Vi kör en snabb, jag ska bara putta bort den här lite. Oj. Vi kör en snabb också med paletter. Paletter tycker jag är en jävla svår grej. De här från Beauty Act ska ju onekligen vara klar. Samma sak Glow & Get It från Gloss Gods. Favorite. Men alla de här jävla runda, du vet. NYX, Lindex, Blush & Glow, Isadora. En del av de här är skitgamla. Isadora har haft en tidernas begynnelse. Då inga av de här är dåliga, men jag använder dem inte. Och jag hatar formen. Så they have to go. Alla mina Anastasia Beverly Hills paletter, jag behöver inte ens ta fram dem. De kommer jag aldrig att slänga eller göra mig av med. Så de kommer alltid att få vara kvar. Jag har två stycken Huda Beauty, de får vara kvar fast jag inte nödvändigtvis älskar dem. De är inte dåliga, men ja. Sen har jag She Glam Face Palette. Den får ryka liksom. Sedan har jag två highlight paletter ifrån ifrån Beauty Bay. Och jag vet inte. Jag använder ju aldrig de här, nej vet ni vad, iväg med, jag använder den inte. Och de här, iväg. Smashbox älskar jag, Urban Decay älskar jag också. Så jag stoppar tillbaka dem här så länge så får jag väl organisera lite bättre senare. Vad har vi sen då, mina Hourglass paletter ska ju såklart få vara kvar. Samma sak med min Tan palett från Natasha Denona. Älskar jag också. De här har varit lite blandade ris och ros om ifrån Pixie. Det här är alltså deras Nuance Quartet i Honey Nectar och Sugar Blossom. Jag tycker jättemycket om de här. Jag vet att till exempel Marcel inte tycker om de här. Men jag älskar de här så de får definitivt vara kvar. Det här är ju en gammal Kix Beauty också då. Ryker vi äntligen. Utgången by Terry. Och egentligen gillar inte jag limited edition grejer. Men alltså den här är så jävla fin att aldrig i livet. Jag gör mig inte av med den. Och lite mer Hourglass. De får också vara kvar. Här tror jag att det blir stora. Använder aldrig. Asgammal. Asgammal. Den här är väldigt fin i och för sig. Från H&M Beauty. Den behåller vi. De här från Make the Make är galet fina. Två rouge-paletter och en bronzer. Samma sak med Hyper Real Glow från MAC. Skitfina. Sleek. Nej. Här är en till H&M. Nu ska vi se. Behöver jag verkligen två, tänker jag. Kanske. Jag ska
se, beroende på hur många jag skär ut i slutet. Gillar jättemycket, älskar Ofra och Ofra. De får såklart vara kvar. Stoppa de här borta. Skitgammal, släng. Francesca. Nej, alltså jag använder den aldrig. Den här kanske jag ger, oj förlåt, ni ser ju inte ett jävla dritt nu. Det här är från Ofra. Jättefin, men jag använder aldrig. Så den tror jag att jag ger bort. Undrar vad mer ni var ni inte såg här nu då. Men det är, alltså den här från Bare Minerals är jättefin, men jag har haft den skitlänge. Jag har den från Sleek, som också jag måste haft skitlänge liksom. Så de får gå. Jag har mina Smashbox-paletter, älskar. Kali Contour är en superfavorit, sen har de också Kali Kist och Sun. Och sen så, eller vad heter den? Ablaze. Och sen har jag också Dark, men den där är mitt makeup-artist-kit. Den får ju givetvis vara kvar. Sedan är det Glow Kit och Roche från Kix Beauty. Absolut älskar, men Kix Beauty finns ju liksom inte. Ett till Glow Kit. Älskar de här små paletterna ifrån Makeup Mecca. Jag har 4 stycken. De får definitivt vara kvar. Lite svårbländat contour kit nu när jag använder lite mer. Men jag älskar Roche-kitten och den här typ Glow Kittet. Så de får vara med så kanske. Nej, de får vara här någonstans. Cream contouren är också för jättetrevlig för Makeup Mecca. Älskar den här ifrån Idun. Fy fan vad fin den är. Facepaletten är från Nippen Fab, eller bronzerpaletten, jättefin. Den skulle kunna vara i bronzerlådan faktiskt. Och en highlighter. Nej, de här får vara bland ansiktspaletterna. Han spelar det för roll då. De här highlighter från Revolution Pro använder aldrig, jättefina, men använder de inte. Och de är gamla. Zoeva Contour Spectrum, jättefin. Den kan vi behålla. Yes, jag vet inte. Det här är Face Palette Sassy från Kaja. Den är inte dålig, men jag tror att jag vill ha den kvar för frågor i framtiden. Och en av KD kan vi väl alla vara överens om att vi slänger i år, eller? Så det vill jag inte ha kvar. Nu ska vi se vad jag har här. Där får vi i alla fall ha kvar. En sån här magnetisk palett med lite blandad skit. Den här vill jag ha kvar, det vet jag. Det är från Ofra. De andra tror inte jag att vill ha kvar. Jag skiter i dem. I don't like them. I never use them. Den här gillade jag inte heller typ. Men jag har inte testat den tillräckligt från Odin's Eye. Så jag får testa den. Born to Glow tycker jag mycket om. Nej, använder aldrig. De här använder jag inte heller liksom. De här är inte dåliga. Men jag använder dem liksom inte. Det är ju samma sak här liksom. Den här är inte heller dålig, men jag använder den aldrig från Viva La Diva. Älskar den här från Pixi. Den här är skitgammal. Sedan har jag ett litet kit från Färg som jag tycker jättemycket om. Jag använder det inte speciellt ofta, men Färg är ju ett märke som jag verkligen tycker mycket om. Så ja. Och sen har jag ett gammalt Crusty Ass Contour Kit från Anastasia. Jag tror också det får åka åt fanders, ärligt talat. Nej. Nej, jag älskar det här, det får vara kvar, fuck it. Sen har jag, vad har jag mer då? Jag måste ha lite mer saker. Contour Kit från MAC, Core Cosmetics och She Glam. Alla 3 jättetrevliga, de får vara kvar. Så jävla mycket utrensat dock. Shit, I'm crazy, but in a good way. Kolla bara, alla de här. De här slänger vi bara, i papperskorgen. Där det liksom förtjänar att vara. Nej, men ärligt talat, så glad. Det här med ansiktspaletter är ju någonting som jag har svårt att använda, speciellt när jag har så här mycket. Så låt det bara slängas för fan. Hejdå! Jag har tagit en paus på en stund, vi har käkat och gjort lite. Här är framförallt fransar. Och den här röran, jag antog att ni ville se det, så jag ser det. Här är mest oanvända fransar, men lite använda. Och jag har väldigt mycket påbörjade fransar. Om vi säger, nu när jag sitter och filmar, så ligger det en massa såna här bakom mig liksom, som jag har igång och använder. Och de ska rensa bland, men skitsamma. Jag ska bara lägga dem i min empties ändå, för att de har jag använt upp. Men vi ska rensa lite fransar i alla fall. Och jag tror att om man känner mig, har följt mig ett tag,
så vet man kanske vilka mina i alla fall topp 2 favoritfransar i hela världen är. Och det är Nova ifrån Depend. De här är så vansinnigt fina. Jag har ställt in lång zoom så ni kanske inte ser så mycket. Men de är så fina. Och de här har jag så många av som Depend har skickat till mig genom åren sedan de lanserades. Och jag kommer behålla dem. Jag har rensat ut jättemycket redan. Men jag älskar att sätta det här på mina vänner, familj och sånt när jag sminkar dem hemma. För att det är mina absoluta favoriter. Så alla de här kommer att få vara kvar. Och jag tror att jag har ännu fler här. Nu ska vi se. Nova, Nova, Nathalie var det. Nova och Nova. Ännu mer Nova. Jag tror att jag har ännu fler faktiskt. They are my favorite. Marcel var det. Nathalie, Lilly, Nova, Nova, Nova. Så jag har typ 5 miljarder par Nova. Och de får ju givetvis vara kvar allihopa. Sen har jag då lite andra från Depend. Det här är Nathalie, de är jättefina. De här är ju använda så de, oj, de kan jag lägga i min använda hög. Nathalie, Lilly, Marcel. Det är kul att ha lite andra sorter också. Jag har något mer här. Nova. Omväxlingens skull. Jag har ett par nya fransar ifrån Your Lashes som faktiskt inte följer mig riktigt i smaken. De andra två, nu ska vi se här, pratade jag om med mina årsfavoriter. De här har jag ju älskat till döds. De här släpptes i samma kollektion. Och jag älskar egentligen, eller de här är inte dåliga, men jag älskar de andra så mycket mer, så den får väl gå då. Jag har lite ifrån den andra stylen i Depend. Jag vet inte. Jag vill ändå ha lite kvar för jag vill kunna använda på videor och så. Vi ska se. Jag fick de här hemskickade ifrån en utav er faktiskt. Som jag inte har hunnit testa än. Så jag tror att jag behåller dem för att jag precis nyligen fått dem. Det här går jättebra hörni. Sen har jag lite eyelure som jag fick för ett tag sedan. De här ser inte så superlätta att applicera. Men jag har också fått ett franslim där. Jag vet inte. De här Kiss Falscara har jag tänkt hela tiden att jag ska göra en video på. Men det har inte blivit av. Det här är som startkittet då. Sen är det de vanliga. Skulle ni vilja se en video på de här? Jag kanske ska lägga en hög med såna här lite konstigare fransar typ. För det är samma sak här. Jag har flera stycken magnetiska varianter. Om ni skulle vilja se en sån sort. Så har jag ju då en hel hög med magnetiska. Har jag ingen, vad heter det? Jag tror inte att jag har någon typ av fokus nu alls. Goals, det går bra nu. Jag vet inte som sagt riktigt hur jag ska se på det. Men nu ska vi se. Nya Monroe är från Duff Lashes och nya Trophy Wife. De är jättefina, de ska få vara kvar också. Nu ska vi se. De här från Morphe, alltså vem fan bryr sig. De här är använda. Men de ser hemska ut, de slänger vi. De här ser ju oanvända ut i alla fall. Så de får vi väl skänka då. Vad har vi här? Lite från Champions Lash. De här är alldeles för långa, jag kommer få panik. De skänker vi också bort. De här ser fina ut. Men de här är alldeles för långa, vet jag gillar inte det här längre. Så mycket alltså. Gud vad svårt, jag använder aldrig de här ifrån Swede. Jag hatar att de är runda. De slänger vi. Vad har jag här då? Nu ska vi se. Gamla favoriter Ardell Double Ups. De här använder inte jag heller längre. De slänger vi också typ svängen. De här är fina. Wispy från Depend. Men nej. De här gick inte att sätta på alltså. Lash Couture från Kiss. De gick inte att applicera. Det här är de som ska vara lika. Nova. De är fina. De får vara kvar. De kan jag också lägga i användhögen. För båda de här. Det är ett par Marcel och ett par använda då. De här ifrån Makeup Store är så fina. Men de är så jobbiga förpackningar. De nya är tyvärr inget bättre. Vet inte riktigt vad jag ska göra. Här har jag ett Clear Adhesive. For Individual Lashes. Det vet jag, kommer aldrig använda den här. Jag slänger den. Eller någon kanske vill ha den. Det är kanske någon i min närhet som använder dem. House of Lashes. Så himla många fina. Jag använder dem aldrig någonsin. Jag har använt de här kanske en gång styck liksom. De här fick vi på DC Expo förra året. Jag kanske ska testa dem lite mer. Jag vill ju inte använda samma hela tiden, men det är så lätt att hamna i favoritfacket. Här har vi Lish Lash. Nej, det finns inte ens längre väl. Bam Lashes. De har jag använt lite, se. Jag lägger fram, eller jag vet inte vad.
Biamiljen, alltså det var inte mina favoriter. De blev aldrig några favoriter, de får också åka. Nu ska vi se, Your Lashes får vi ha kvar. Vad har vi här då? Lish Lash allihopa. De får åka, jag använder dem aldrig. Lish Lash finns typ inte längre. Vi ska se här. Gud vad mycket fransar jag har. Lish Lash slänger vi i alla fall. De brukade vara så bra. Jag har så mycket Your Lashes fransar. Alltså så mycket Your Lashes fransar. Och jag har typ glömt dem här. För att jag använder alltid samma. De här är inte så fina heller. Men det här borde jag ju definitivt använda lite. Det är ingen som jag ser så här direkt som inte är min grej. Utan de här kan nog bli min grej allihopa tror jag. Ett par vita. Gud, jag har en hel, jag har också fått en påfyllning av Your Lashes. Så jag har hur många som helst här bakom. Som kanske borde få plats, ärligt talat. Åh, Lia Hanna Cosmetics. Hörrni snälla, de finns ju inte längre. Alltså det här, jag tror att jag har ett oöppnat par här. Nej, det var inte mina favoriter. De här lägger jag, då ger jag iväg dem. De finns ju inte längre, det är ingen idé att jag använder dem. Men alltså, jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag har använt dem här. Nu ska vi se. Här har vi det. Octavia bland annat. Oj, oj, oj. Ni som har varit med ett tag, ni vet. Och det här. Det här är min favoritfrans. Av alla jag någonsin har använt i hela mitt liv. Nu ska vi se. Amber, men Lashes finns inte längre. Eller Lehanna Lashes finns inte längre. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag tror att jag sparar Amber för att det har varit en så sjuk favorit hos mig. När jag slänger resten. Alltså jag gör det. Jag är ledsen. Men det finns ju inte. Det är så tråkigt att rekommendera någonting till er som inte ens finns längre. Feline Lashes har ju varit en jättefavorit hos mig. Men jag hade ärligt talat en liten... jag vet inte. De slutade svara på mina mejl. Och det gjorde mig lite ledsen. Några kan jag säkert rensa ut som är lite slitna liksom. Det här är Bengal. Savannah ser helt mosad ut. Abyssian, Persian. Jag tror jag bara hivar. Det finns några sorter som jag gillar mer. Som till exempel Ragdoll. Där har jag ett oanvänt par. Och ett par använt. Vad är här då? Russian Blue. Jag slänger ett par Russian Blue i alla fall. Bengalen gillar jag inte längre. Siberian är ganska fin. Jag sparar några. Jag lägger in de här. Och så de här nya som jag fick då. Stoppar jag också här. Sanningen är att jag använder typ mest Duff Lashes nu för tiden. Och Your Lashes som vi har här. Nu ska vi se. Jag ska sätta dem åt rätt håll så det går att läsa namnen. Jävlar vad jag rensade ut. Vad grym jag är i den här videon. Satan. Jag tror jag behåller de här Eyelure för att jag vill gärna testa dem. Och de är ju inte så länge sedan jag fick dem. Så jag får testa dem tänker jag. Vad ska jag göra med alla de här konstiga då? Här har jag lite från Love Lash. De är inte heller så länge sedan de skickade till mig. Men jag har inte hunnit testa dem än. Jag har lite olika. Jag hatar den här runda förpackningen. Jag kan inte släppa det. Men och det står inga namn på dem eller. Det gillar jag inte heller. Hur ska jag kunna berätta vad det är för frans jag har på mig? Men. Jag kan inte vara bitter nog. Eller jag kan inte vara bitter. Det är jättefina fransar verkligen. Gud. Kan ni stå upp? Snälla. Vad var det här? Det här var också Magnetic Lashes ifrån Kiss. Då fick jag alltså ett extra sån här. Är ni sugna på att jag gör Magnetic Lashes test eller? Jag kanske ska göra det eller? Testa lite olika såna här konstiga. Eller? Do tell. Jag stoppar de här falskära också. Ni får verkligen berätta om ni vill att jag ska testa de här. Den här removern får också ligga, annars kommer jag rensa ut den och inte tänka mig för. Så jag gör det. Titta! Och så är det Nova-fransarna då. Jag vet inte var jag ska lägga dem. Satan! Så jävla fint. Kolla! Det är som en fransdröm. Mycket bättre. Det bara var ju overflowing innan. I like them. Jag har ju massa fler Nova här. Jag kommer lägga dem vid sidan om så att de inte är i vägen. Men så har jag lite här ändå. I love him. I den här hyllan längst ner så har jag också, där är krämskuggor och såna här saker. Och alltså, jag,
vill inte ha något av det här kvar. Nej. Den här Glossier ska jag ha kvar, den är jättefin. Annars vill jag liksom inte... Vad är det här? Nej. Den här liksom ligger i kartongen. Någon annan kanske vill ha den i min närhet. Men alltså, de här är jättefina ifrån Makeup Store och allting. Men alltså, jag använder alla de här. Inte ens som jag får betalt använder jag lösa pigment. Och jävla vad fin. Den här vill jag ha kvar. Och jag vill ha den här kvar. Mirage, det var varit min favorit när jag jobbade på Makeup Store. Men alltså resten, det här brukade vara en sån jävla favorit. Men den här görs inte längre. Det här är Ivory i deras Micro Shadows. Den görs inte längre på Makeup Store. Åh! Oh, nej, jag behöver inte den här. De här tre behåller jag. Vad är det här då? Nej. De här har jag aldrig ens använt, ni vet. Vivid Brights. Ifrån NYX. Jag har aldrig använt de här. Nej. Hörni, vem fan behöver det här? Jag använder inte det här. Let it die, let it die, let it swiddled up and die. Nej, jag vet inte ha det. Den här är ju helt ny. Någon kan ju, annan kan ju få den. Den är också helt ny. Ja, slängat hörni, slängat. Nu har jag hoppat över till skåp nummer 2 och nu är det lite mer plockeliplock innan det blir paletter. Det här är bryngrejer. Baser etc. Här är helt oanvända och P. Louise eyeshadow bases. Jag köpte på mig nu ordentligt innan Brexit började. Den här använder jag aldrig. Slänger den ifrån Viva La Diva. Nu ska vi se här. Använder inte heller, den har blivit äcklig. Makeup Stores Chopala. Ska vi se, använder aldrig Eyelers puder. Den här använder jag dock en hel del. Urban Decay's Tree Brow. Rapid Brows är OK. Det här brukade vara min favorit också. Men den görs inte heller hos Makeup Store längre. Slänger och slänger. Jag använder inte den här skiten. Om jag använder puder så är det oftast den här. Nu slängde jag iväg borsten. Men det här är en gammal pomade ifrån L'Oreal. Nej tack. Jag har en färgad brynmaskara som jag inte har använt ifrån NYX. Lite Benefit-grejer, de får definitivt vara kvar. Här är vanliga Tree Browen ifrån Makeup Store som jag tror att ni känner igen. Den ska jag definitivt ha kvar, den gillar jag också väldigt mycket. Brow Soapen från Makeup Mecca är den jag använder varje dag just nu. Cabrow, den gillar jag. Ska vi se här. Bryngelén från Lilla Maska, vet ni vad jag tycker om kanske vid det här laget. Jag ska testa den lite till innan jag bestämmer mig. Browsetten, Boy Brow, alla de gillar jag. Eyeshadow Base från Natasha Denona. En Makeup Mecca bryn pomade, den är okej. Jag använder inte så ofta pomade längre bara, det är det som är problemos. En till Eyeshadow Base från Anastasia, nej, ifrån Natasha Denona. Nu ska vi se här då. Nolm Cosmetics, den slänger vi. Depends, den där har torkat ut. Nu ska vi se här. Den har faktiskt inte torkat ut. Då får den vara kvar en stund till. Dipbrow pomade i alla fall ifrån Anastasia. Och sen har jag också kvar brow pomaden ifrån Makeup Store. De behåller vi. Sen har jag en till sån här pomade ifrån Makeup Mecca som jag faktiskt tycker riktigt bra om. Så jag behåller dem båda två. Brow Defining Powder från Ardell, nej. Använder svart ögonskugga liksom. Vad har jag här då? Brow Liner ifrån Gloss Gods, den har jag inte testat än. Makeup Mecca ögonskuggsbas, Patty Eye Primer, inte testat tillräckligt. Anastasias ögonskuggsbas, den är ändå bra. Sedan har jag lite... gel eyeliners och sånt. Jag har liksom inte så mycket och sånt här. Så att jag kommer nog behålla det mesta. Det är gel liner ifrån Inglot. Borde jag kolla så att de inte har torkat ut i och för sig. Oj, den hade torkat ut. Då slänger jag den. Jag orkar inte hålla på. Gel eyeliner ifrån MAC var hel. Det är inte så jättelänge sedan jag köpte den. Sen har jag två utav OG. Nu ska vi se. Jag håller på att torka av dem i mitt knä samtidigt. Det här är Soft Ochre Pro Longwear Paint Pot ifrån MAC. Brukar ju älska den här som en ögonskuggsbas. Och sen har jag också en mörkare som heter Groundwork. Som jag tycker mycket om och använt extremt mycket.
Perfekt basgugga också. De får väl också vara kvar. Ska vi se här. Jag tror jag plockar upp alla och stoppar i dem igen. Istället. Jag har en mixing liquid och ett glue till stenar från Make Up Forever. Det är deras nya förpackning. Det får vi behålla. Den här från Essence använder jag ju inte. De här från Essence använder jag inte heller. Det är ögonskuggsbaser, de slänger vi. Den här från Revolution Cut Crease Canva använder jag inte heller. Jag har den här även i, vad ska man säga, min hudton och inte vit. Och den funkar kanon. Den är i min sminkväska på jobbet just nu, men den har jag kvar. Glow Minerals Shadow Primer. Nej. Jag vet inte, nej. Om jag använder en genomskinlig bas, som ni vet att jag oftast inte använder, då använder jag den här. Det här är Max 24 Hour Extended. Eller Makeup Stores. Jag har också en Inglot Duraline. En Milani Eyeshadow Primer. Nej. Varför? I do not use you. Men paintpotsen ska definitivt få finnas kvar. Den här Putty Eye Primer är ganska ny för mig. Gött att ha en vit bas också. Brow Liner, det ska inte ligga i den här. Nu ska vi se. Eyeliner ska få ligga i den här. Ögonskuggsbasen ifrån Makeup Mecca. Får du inte plats, eller? Ska vi se. I will make you fit. Och Anastasia, givetvis. Den är jättebra. Även om jag föredrar P. Louise. Det här är ju mina favoriter utöver P. Louise då. Men alla de här ögonskuggsbaserna som jag pratar om nu är bra. Jag skulle kunna använda alla vilken dag som helst utan att vara olycklig. Men, ni vet, choices, choices. Jag stoppar tillbaka lite här nu. Ögonskuggsbaserna i botten, eller längst in. Vad ska jag ha sen då? Jag kanske ska fortsätta rensa lite förresten. Det här är brynpennor. Och, oj, oj, den här älskar jag ju från Milani. Den vann årsfavoriten också. Fluff och fillen behöver jag nog inte så här många färger. Jag har den även i en genomskinlig färg. Brunett espresso. Jag tror jag hivar bort espresso. Alltså plockar ur den här förpackningen. Det här är alltså som en liten borste på ena sidan. Alltså som en liten, ja, jag vet inte. Sopborste. Och så är det som en pomade på andra sidan. Supersmidig. Lite mer Nyx. Sheen. Eyebrow pencil. Mika, jag slänger slik. Nu ska vi se, jag vet inte om ni ser någonting ens. Då har jag gjort den här för istället. Let it da, let it da. Jag gör så här. Isadoras brow marker. Den här från Isadora tyckte jag om. Make the Makes använde jag aldrig. Skulle typ inte få för mig att använda den ens. Så nej. Färgs är okej. Men jag använder inte den. Jag skiter i färgs. Det här är Beige Cosmetics. Carter Beauty är faktiskt bra. Den här är skitgammal från Technic. Den slänger vi. Lite Precisely My Brow. Jag har en till här uppe ju. Den gillar jag jättemycket. Max Factor Bryngrej. Unbelievable Brow från L'Oreal. Använder inte heller någonsin igen. Jag använder inte makeup eller body shops heller typ. Men den är bra. Jag borde kanske använda den. Isadoras Sculpting Brow Pen. Top Brow från Kiss. Nej, tack. Eyebrow Stylist från Sleek. Nej, tack. Brows on Fleek från Makeup Mecca. Ja, Kaja får vara kvar. Twist and Shape från W7. Nej. Det här är en highlight penna typ mer från Rapid. Men jag tyckte om den. Beauty Act var okej. Fliff, där var en sån fyller fluff. Och en till. Det är den genomskinliga då och den vanliga. Jag tycker om dem. En penna till ifrån Benefit. Lindex kan vi väl också hiva. She Glam. Vad du för färg då? Ja, kanske. Den får vara kvar. Och lite mer Nyx som jag inte har testat än. Och mer av Sheen. What the fuck har hänt med den här? Okej, den var svart förut. Nu slänger vi den. Jävlar vad jag slängde pennor alltså. Här har jag ju lite fler då. Nej, jävlar. Pennor åkte. Om jag var trött på brynprodukter eller. X-browen har jag ju inte testat klart än. Nyx Control Freak har jag ny, den är skitbra. Make the Makes är ju skitbra. Men den här som är dark brown är helt galen hörni.
kolla vad mörk den är. I do not use this. I will throw it out. Tror jag gör samma sak här, hörni. Benefit Skimmy Brow, absolutely. Brown ska vi sätta här. Så har vi ju lite mer bryngelé som vi redan gick igenom. Sen är det Kajas, var ju bra. Pixies är gammal, alltså den får slängas. Jag har Glossier och... Indie Beauty tyckte jag väl verkligen om. Gjorde inte jag det? Den här har jag glömt bort lite att jag äger. Den ska jag testa mer. Rapides är bra. Det här är Fiber Brow Jelly från Kix Beauty. Den görs ju inte längre, så den får vi ju hive. Hej, vet du vad med bryn vi ska hive? Gillade inte browgallen alltså. Essence Make Me Brow. Jag har tvål. Behöver jag verkligen tvål? Jag tror att det är den här som är den gamla. Och den här som är den nya. Jag slänger den som jag tror är den gamla. Och så behåller jag den nya. Den här är också trevlig från Makeup Mecca. Beauty Act, trevlig. Anastasis är inte så trevlig alltså. Men, om jag ska använda en sån här typ av produkt som jag pratade om innan från Teknik och så. Där jag vill ha riktigt vattenfasta bryn, då använder jag den här med en pensel. Så, den kan stanna. Och så har jag Florence by Mills och en Freckle Penny från Kix. Som kan fara åt fanders. Jag tror att jag gör så här. De här tar så jävla mycket plats ifrån Benefit. Så jag stoppar den bara i den andra. Kolla. Vilken satans jävla dröm, hörni. Jag stoppar också i den här backupen där i. Den kan lika bra vara där. Och så lägger vi de här också. Kolla bara vad mycket grejer jag får slänga. Det här är också såna här grejer då som jag typ inte kan ge bort. Även om en del av pennorna är rätt nya och så. Men det är ingen i min närhet som är så här mörk som jag är i håret. Så I will throw this out in the slänghög. Sen har jag då två stycken såna här akrylstacks. Här har jag mest glitter. I den här från... de här är köpta tror jag på Lens från början. De här tror inte jag att jag kommer rensa ut så mycket. Mixing liquiden skulle egentligen kunna hamna nu. Jag har ju redan en ny mixing liquid. Det här är den gamla förpackningen. I förra lådan. Så jag tror att jag lägger den där. Sen har jag ju liksom lite... Det är liksom lite tight här. Med glittrarna. De här gamla glittrarna. Alltså glitter blir aldrig dåligt. För det är ju liksom... Inte plast är ju inte allt det här. Men ni fattar. Det här är liksom inte så. Jag har mina favorit. Hela den här sidan är Makeup Store. De gör helt fantastiska glitter faktiskt. Så... I love them so much. I want to keep them. Jag vet inte vad jag ska få plats med allt bara. Det här är ett gammalt Wet n Wild. Vet du vad? Den här kan vi slänga. Äcklig jävla Wet n Wild. Skulle den aldrig få för mig att använda. Och sen har jag två från Illa Maska som får ligga där i. De får vara i första. Sen har jag i lucka nummer två. Så har jag ännu mer sån här jävla glitterglue och sånt. Det har jag liksom fått vara här för att jag har inte fått plats med det i... den där baslådan. Det här är allihopa, den här från Essence använder jag för sig aldrig. Och inte den här heller. Och inte den här heller, jag slänger de här. Fuck it. Nu försöker jag hårda här. Det här är de två jag använder egentligen. Mixing liquid och glitter primer från NYX. Här finns det lite allt möjligt. Det är glitter ifrån H&M. Varför har jag två kopparglitter ifrån Bella Pierre? Snälla då, jag tog bort allihop. Båda två, jag använder dem aldrig. Här är två jättefina glitter med lite större korn ifrån Färg faktiskt. Nej, jag har tre sådana förresten. They are gorgeous. Nu ska vi se. Sen har jag lite kraftglitter, eller vad man ska säga, som är lite större glitter som jag fick i, jag tror att det var adventskalendern från H&M 2019. Och jag tänkte att någon gång kanske jag vill göra något kreativt med de här. Sånt här kan man aldrig ha för mycket av när man gillar att leka så här. Så det tänker jag ha. Sen har jag ju, du vet, här har jag lite strassstenar då. De får vara här, det är också makeup står de. De fick inte plats en våning upp. Så de får bo här. Och så är lite mer glitter. Och lite mer glitter. Och där får vi helt enkelt bo där. Jag vet inte hur rörigt det är resten av lådorna. Men här är liksom inte tanken att jag ska rensa ut så mycket. Jag tänkte bara att jag passar på att städa det här lite. Nu när jag ändå är här. Oh, här har ni det senaste förresten. Loose Sparks Eyeshadow Glue ifrån Beauty Act. Jag har inte testat den än. Men jag lägger den också vid det här baserna och det bredvid. Här har ni alla mina NYX glitter. Jag har två från Body Shop. Som jag egentligen kan ge bort. För jag använder aldrig dem. De finns inte att köpa längre. Mina favoritglitter då.
märke är ju Glitternisti. De har både såna här stora korn och mindre korn då. Och de här har jag väldigt många av. Jag skulle vilja köpa många som helst. Det här är de jag oftast gillar. Om jag vill ha små glitter så är det ofta mina nyxglitter. Det här är liksom okej för mig hårda. För att de blir inte dåliga. Glitter blir inte dåligt. So it's all good. Sedan har jag någonting annat på längst ner. Och jag har tydligen satt in den här åt fel håll, ser jag nu. Här har jag eyeliner, två stycken. En cake eyeliner och en... Den här kan vi slänga. Jag hade ju en MAC-pott. Så den, jag slänger den här. Det här är en cake eyeliner från Make Up Store som är skitbra. Men jag lägger den ihop med bryngrejerna. Sen har jag lite paletter då. Jag har två stycken ifrån NYX. De här finns inte att köpa längre, men de är galet bra. Och sedan har jag en faktiskt ifrån W7 som också är galet bra. Och sen har jag alla mina Suva Beauty Hydra Liners. Jag älskar dem. Jag önskar att jag hade alla. De är så himla bra i alla fall. Och de här glittrarna är galet, galet bra. Jag tror att jag kan sätta dem här faktiskt. Nu ska vi se, jag ska bara ta från den andra sidan. De här kan få plats här. Det här är en utav få. Oh! Jag la de här vid sidan om ju, som jag tog ifrån. Den flytande, den här, kan få vara vid pennor och sånt. Men de här två små pigmenten som jag behöll kan ju faktiskt få vara i den här lådan. Givetvis gick inte båda i, eller allihopa i. Satan, jag gör så här. Jag gör inget om det ligger lite på, jag vet ju vad det är för något. För att jag använder ju så himla lite pigment. Men de här är så fina. De här är som glitterpigment ifrån Gloss Gods. Och de är magiskt jävla fina. Så, there it is. I will put it down here. Och sen så är det helt enkelt så här den ser ut. Och den kommer få hamna i skåpet så här. Men jag har ju då en till. Och här är det nog där det behövs mest rensning. De här har jag haft i... Jag vet inte hur länge. De här är skitfina från Essence. Om de här går att få tag i så rekommenderar jag det. Men jag har haft dem här så länge. Så nu får de faktiskt gå. Det här är en från Kix Beauty. Den får också gå. Jag har några kvar härifrån Shein. Eller Shein. De här var skitbra. Jag har också en färgad eyeliner från Milani. Interstellar och lite... Vad heter det? Lite Pixie. Jag ser också att det finns lite mer här. Nu ska vi se. Det här är ifrån H&M. De här är ifrån MAC. Och det här är också ifrån H&M. Och så under då... Under de här så finns alla mina stila... skimmer, och de här är inte så gamla, inte lika gamla som Essence, och det var här hade jag ett löst pigment till som är så jävla fint. Ska jag lägga det på samma ställe kanske som förra lådan så jag får alla lösa pigment på rätt ställe, eller? Den gick inte i där, så den får bo där den bodde. Så de här två första lådorna egentligen är det de där Essence som jag visste att jag skulle ha satt ut. Det har jag vetat länge. Men jag har bara inte kommit med för det. Sen har jag lite glitter eyeliner. Nu ska vi se vad ni ser. I'm so sorry. Jag har lite glitter eyeliner. Jag har mina Urban Decay. Jag har mina Makeup Store. De här är så här, när de torkar ut så torkar de ut. Jag slänger dem inte innan dess. Och jag har några från H&M. Och jag har en, den här använder jag i och för sig aldrig. Den slänger vi. Och sen har jag en liten glitter eyeliner från H&M här uppe. Två stycken faktiskt. Men jag älskar ju glitter. Och de här har jag fått så mycket användning för. Den här blev lite dålig tror jag. Midnight Cowboy. Så om någon vill donera en ny till mig så är det helt okej. Det är min favorit. Sen då. Oop, hoppla hoppla. Sedan har jag alla mina ifrån Viva La Diva. Det är också solklara favoriter. De får vara kvar, då är de bästa budget glitter eyelinerna på marknaden. Och sen har jag två stycken såna här. De här är jättefina, men jag använder aldrig de här. Det här är från Revolution. Men jag använder aldrig de här. Jag slänger de här, fan. Jag använder ju dem inte, vad ska de ligga i lådan för? Hell no. Bara för att det inte finns någonting i de här platserna nu så finns det ju ingenting som jag inte kan lägga in i de här sen. Bland annat så har jag pratat om att jag skulle vilja ha en sån här öppen till mina bomb.com ifrån Glossier. Och i sista lådan så har jag då lite, jag har glitter, det här är ju de pressade glitter från Pixi som ni vet är så bra. Sedan har jag lite sånt här plock. Och frågan är ju om man skulle göra om här i till slut. Så de här fick liksom lite mer uppmärksamhet. Kan jag lägga två? Nej. Så då kanske.
Och så lägger vi den här uppe. Och sen här har jag då så här större kristaller och sånt. Och jag har, jag har lite mer sånt här. Som är kul att använda ibland. Nu jag lägger dem bara överst så länge. Som jag kan ha på samma ställe då. De har legat på ett annat ställe innan. Så att de inte har fått plats. Look so tjusigt. Ni kommer få se i min sminkkollektion sen. Exakt vart alla grejer finns. Men mycket bättre i de här i alla fall. De här lägger jag bara på ett annat ställe. Okej, det här är en av få kategorier som jag faktiskt har förberett lite. Och det var för att jag köpte de här. Nu ska vi se. På Åhléns. Och mitt mål är att få plats med liquid lipstick i en sån här. Och gloss i den andra. Just nu så går det inte, jag har spridit ut det lite. Men det var bara för att när jag köpte dem så ville jag veta på ett ungefär hur många jag skulle köpa. Men låt oss börja rensa. För det första, någonting som åker ut i min kollektion omedelbart är alla Jeffree Star produkter. Jag har redan rensat ut ögonskuggspaletter och sånt. Men de här äckliga läppstiften får försvinna. Så de lägger vi bort. Sedan ska vi se här nu då. Jag ska försöka hålla koll på vilka utan läppglanser ifrån mig, eller Body Shop, alltså från jobbet, som jag inte kan använda för att de inte finns längre. Men jag orkar kanske inte. Mellow, släng, gammal. Alltså du vet, jag använder typ inte liquid lipstick alltså. Längre. Jag gör verkligen inte det. Vi ska se här om de inte ramlar. Alla de här från Norm Cosmetics är ju pissgamla nu. De är skitbra, de har varit några av mina absoluta favorit liquid lip alltså. Men de är gamla, jag borde inte använda dem på mina läppar liksom. Nu ska vi se. Sen har jag två stycken från Sleek. De är också gamla alltså. Jag köper typ inte liquid lipstick längre. Den här kommer inte jag använda ifrån Line Prime. Så allt som är, det här är ett gloss va? Dainty lipgloss. Men gammalt. Gammalt, gammalt. Gammalt. Vi ska se vad vi har mer. Fult. De här från Liahanna Cosmetics är också jättefina då. Men märket finns ju inte längre. Så jag kommer ju aldrig att använda dem liksom. Nej. Okej. Det här är ett läppbalsam. Det ska jag göra en egen kategori. Alltså jag använder inte den här färgen längre. Jag gör bara inte det. Nej, tydligen skulle jag slänga dem allihopa. Vilket jävla liv. Det här är väldigt fint ifrån makeup store. Det kan få vara kvar. Resten slänger vi. Jag lägger läppbalsam i den här. För allt som ligger på bordet tydligen ska jag ju slänga tydligen. Där åkte ju typ alla bort. Och det är bra för då kanske jag kan få plats med alla de här i den. För det första har jag läpppennor. Där tror jag inte att jag behöver rensa så himla mycket. Det som jag ska rensa ut för att jag inte hunnit använda än, det är Rebecca Stellas läpppennor. Jag har bara använt en. Och den ska jag slänga och jag har inte använt de andra för att jag kan inte stötta det här märket längre. Så den kommer jag att ge bort till någon bättre behövande. Sen är det läpppennor då. Jag tror inte att jag kommer att... Glam kan vi plocka bort. Lite skit här. Och sånt där smått ni vet som jag använt så mycket. Vad är det här för färg? Åh, Plum Delight är så bra för makeup store. Men jag vet liksom inte. Jag använder typ samma fyra läpppennor. Men jag har inte så mycket läpppennor så jag känner att jag kan ha det kvar. För är det någonting som jag vill använda när jag använder en specifik färg så är det läpppennor. Så jag kanske lägger dem där i sen. Men de får vara kvar. Sen har jag då lite sånt här. Alla de här från Colourpop. De sticker. De är ju skitgamla. Jag kommer ihåg när jag beställde dem. I will not use them again. Den här är fin. Alltså de här ifrån... nu ska vi se här. Jag vet inte vad jag ska ställa allt längre. De här som är ifrån Boxum. Är jättefina. Men alltså jag använder inte de här någonsin. Alltså de är verkligen så fina. Jag fick hela kollektionen när det släpptes. Det här är alltså Pillow Pout Creamy Plumping Lip Powder. Men alltså jag använder inte de här. Slänger dem. Bucket. De här använder jag inte heller. De här gillar jag. Och den gillar jag. Trevligt, trevligt. Kix Beauty kan vi slänga. Kix Beauty. Morphe. Det här är helt fel färg för mig. Jag skulle inte kunna ha den här nuda även om jag försökte. Så här mycket crayons behöll jag. Jag lägger dem här då. Det kommer aldrig bli bra. De kommer ramla, men det kanske, jag kanske kan fylla på med någonting annat där sen då.
Ja, då är den tom. Det här är svårt. Det här är alltså allting som jag vill slänga bort. Har ni sett något så sjukt? Lippbyggar loss då. Vi byter plats på de här då. Lipp och lipstick plockar vi bort lite. Vi tar fram glossen. Däremot, där har ni mig. Älskar de här från Makeup Store. Älskar Beauty Axe Gloss. De här från Färg kan vi hiva. Jag använder inte dem. Det här var ju trevligt från Lindex faktiskt. Det här är Kix Beauty eller? Ja, det kan jag ju dra. Vad är det här då? Catrice, den tror jag att jag gillade. Åh, jag har blivit så fruktansvärt kär i. Den här är ingen fin. Jag har blivit så kär i gloss i år. Revolution, nej. De här är från Lumene också, jättetrevliga. Ska vi se. Hot pink liksom. Det är lip oils dock. Den här från Pixi var också trevlig. Där är en till Beauty Act. Åh, älskar de här från Fenty Beauty. Men det är mer av ett lipbalm. Så jag lägger den i lipbalmhögen. Gillar, älskar, hatar. Vi ska se här. Oj, oj. Jag har också för övrigt läppglans i hela hemmet alltså. Jättefina. Så de kommer absolut inte vara med allihopa här. Vill jag bara varna om. Den här från Clarins är för jävla trevlig. Lumene! Lumene! De här från Beauty Act är också så jävla bra. De älskar jag. Och de här från Makeup Store. Vem är jag ens och hur blev jag en lipgloss tjej hörni? I don't know what happened. Här har jag mer grejer då. Det var de här jag menade med läppbalsam som att jag skulle vilja ha i den där skåpet eller vad man ska säga där inne. Här är alla jag har. Eller jag har kanske antagligen fler. De lägger jag i läppbalsamhögen. Här är ett satin lipstick. Ja, det här är alla satin läppstift ifrån Beauty Act. Jag vet inte om det kommer behövas men jag har en sån här liten låda till. Som jag har framför mig här. Och jag kommer att spara alla Beauty Act läppstiften. För de första som jag har testat har jag älskat. Jag hade ett här. Det här är Barely Bare. Nej, det var inte den här som jag har testat. Här borta kanske. Nej. Ja, den är här någonstans i alla fall. Svinbra i alla fall. Där är mer läppbalsam. De ska ju såklart vara kvar då. Här har du ett sånt där gloss till från Clarins som är så jävla bra. 50 gloss. Lip scrub, det kan väl få ligga vid läppbalsamen nästan. Mer gloss. Läpppenna. Penna. Make the Makes lip oil gloss. Skitbra gloss ifrån Palina. Läppbalsam. Okej, jag har gjort, när jag sorterade de här plastbackarna bara för att få in det i skåpet när jag köpte de här så la jag bara i ordning det lite. Här är gloss och sånt. Och Linda Hallbergs Fantastic och så. Jag ska lägga över den i den här glosstillbringaren tror jag. Där har jag fler sådana 50 förresten. Men med det sagt så tror jag att jag måste göra om lite den här först. Så BRB. Ärligt talat då, såna här små, jag kommer inte. De här 50 är annorlunda alltså. Den här är trevlig, från Nars. Och sen är det lite såna här glosspott då. Lite mer såna här smackly smack. Där är en helt ny och den kan få vara kvar här. Sen har vi, det här är väl ett flytande läppstift eller? Matte, då kan den få ligga i den. Och det här är Shine. Och ett till Shine. Snälla då. Ah, ja, det gör ingenting. Alla de här kommer ju inte att vara i den här hela tiden. För att jag kommer ju att ha saker i hela mitt hem som jag alltid har. Så där är läppglansen alltså. Ja. Sen har jag då i första lådan så har jag då Linda Hallberg Cosmetics läppstiften. Lite glosspots som jag älskar ifrån Makeup Store. Och det här är ju då de runda
De runda är de nya och de fyrkantiga är de gamla, men de är så jävla bra. Sen har jag då i, vad är det här för färg? Mer. Nu ska vi se. Ska jag ge bort den här kanske? Har jag den i full size tror du? Jag tror inte det. Jag skulle behöva rensa. Men snälla. Jag skulle behöva rensa bland mina, åh vad fin, mina MAC-läppstift. Men jag orkar inte och jag vet att jag tycker om dem. Det är samma sak i den här då, så är det mina Makeup Store läppstift och mina MAC. Och så har jag lagt dem då så att jag ser alla färger från utsidan när den här är stängd. Och den här får bara vara så. Jag tycker så mycket om dem att så länge de är fräscha, och det kommer jag ju märka liksom, så kommer jag tycka om dem. Sedan har jag gjort, nu ska vi se här, jag sätter bara på lock så jag kan stapla dem enklare. Ska vi se. Sedan har jag gjort en med lite lyxigare läppstift. Och jag rensade ju faktiskt bland läppstift någon gång i, jag vet inte, i somras kanske. Så att jag har slängt väldigt mycket. Då gjorde vi det på Instagram ihop. Så där är lite lyxigare läppstift. Så jag lägger i de här som har tillkommit. Eller som inte, som jag har använt liksom. Sen dess. Jag har två stycken här ifrån Gloss Gouds som jag inte har använt än. Ska se hur färgerna är. Åh, kolla vilken fin nude. Den får också ligga bland de lite lyxigare. Och sedan är det här Jenny. Åh, kolla vilken färg. Shit, pommes. Ni ser inte ett jävla skit, hörni. De behåller vi där i alla fall. Så där har vi ytterligare en liten låda. Och sedan har ni budgetlådan då. Och där tror jag, nu ska vi se. Där tror jag att det finns lite mer vi kan rensa ut. Faktiskt. Innan nutshell använde jag aldrig längre. De här från Revlon är ju 10 år gamla liksom. Använder inte. Jag vet liksom inte ens om jag... Har jag två utav de här? Bear och bear. Så jävla kul är det ju inte. Är det här Kicks eller? Ja, det är det. Det här är alltså Kicks jävla svinfina läppstift. Släppte de precis innan de skulle discontinua Kicks. They can go. Vad bra. Massa plats här i ju. Och jag försökte lägga dem då så att man ser färgen utifrån liksom. Då lägger jag nog, där är den nya Kicks. Frågan är ju, ska vi köra en snabb genomgång på de här eller? Full on satin lipstick, och då vilka jag tycker om. Fin. Det här är alltså Pink Crush. Den behåller vi. Och sen kommer jag säkerligen att rensa ut mer när jag använder dem och så, men ja. Spicy Saturday. Åh, så fin. Åh nej. Det här kommer inte båda gott hörni. Om jag redan vill ha kvar så här många. Sedan har vi... Åh! Det här är Toffee Hour. Shit. Skit satan. Här är en röd dock. Jag behöver nog inte spara fler röda. Oj, vilken jätteröd orange dock. Jo då. Det behöver jag visst. Ni kan inte stoppa mig. Och sen är det, åh, nej, den här är för ljus, det här är Beach Nude. Beach Nude kan få, den kan få någon annan ägare till. Bye! Sen har vi Pink Crush, hade inte jag redan den? Jo, den här har jag två utav. Pink Crush. Då får ju den också åka till någon annan. Råkade de skicka två när de skickade. Sedan är det Warm Weekend. Åh, så jävla fin. Skojar du eller? Jävla vad de här var fina. Shit! Och så är det en röd till då. Det här antar jag är mer en true red. Ja, red carpet. Ja, den behöver jag inte ha kvar. Jag behåller den andra röda. Tre stycken i alla fall. Can go. Och sen har jag en sån här liten liquid lipstick grej. Som kan få vara kvar. Gud vad fina, nu vill jag börja använda alla dem. Shit. Sedan då så hade jag det här som jag köpte i julas.
Och det här är ett trio kit med Smashbox läppstift. Men alltså jag behöver inte det här som ni ser, jag blir bara tokig. Så jag kommer ge bort den här, kommer jag lägga i en giveaway hög. Allt är helt nya, det kommer jag lägga så ni får någon gång i framtiden. Men alltså jag behöver inte det här och det har ju då utgått med. Men då lägger jag alla de här färgade läppbalsamen i den här istället. Hur bra som helst hörni. Jävlar vad mycket läppstift jag slängde. Woo! Kolla vad mycket läppstift som åker i papperskorgar. Alltså ni kan inte förstå vilken befrielse det här är. Sjukt! Nu är vi egentligen på sista delen som är ögonskuggspaletter. Och förvänta er inte världens stordåd här, för det är någonting som jag inte gillar att rensa ut. Så är det ögonskuggspaletter. Men det finns lite grann som jag vill rensa ut. Och framförallt ska jag städa upp det lite. Här ligger för övrigt mina kajalpennor. Och jag har väldigt, väldigt lite sådana, va? Men jag har dem i ett sånt här litet fack. Och jag har lite Marc Jacobs, lite Makeup Store och mest Linda Hallberg. Och de ska nog ha kvar allihopa, skulle jag gissa. Så, här ser det alltså ut. Jag tror att vi snabbspolar och sen så skriker jag till när det är någonting som vi kan rensa ut. Okej. Båda de här från Smashbox kan få vandra vidare. Det här är ett jättegammalt kit och det här är julkollektionen 2019. Jag använder det aldrig efter 2019, så they can go. Jag ska stoppa er där. Som sagt, jag gillar ju inte att släppa mina stackars ögonskuggspaletter, så det är ingenting jag kommer göra lightly, kan jag säga. Vad är det här för liten sketen Morphe-palett liksom? I don't need you. Bye! Jag kommer inte använda den här. Jag fick den för ett tag sedan, men jag kommer inte använda den alltså. I'm sorry. De här gamla paletterna ifrån Body Shop kommer jag ju heller aldrig använda, för de har ju helt utgått liksom. Så de får också försvinna liksom. De tar bara plats. Var ska jag lägga er? Fler då utav de gamla Body Shop, de får också gå. Som sagt, finns de inte längre och jag inte direkt älskar dem, så får de liksom gå. Den här är från en julkollektion från Revolution. Jag tror inte ens att jag har använt den här. Nej, jag tror inte att jag har använt den här. Det är från förra året, tror jag. De här alltså. Jag kommer aldrig använda de här mer. Det här är såna här dupes på Anastasia och sånt. De är inte fula, men jag använder dem inte. They can go. Fan vad brutal jag var idag, hörni. De här däremot är supersöta ifrån W7. Grapescape. Här ligger mina små glasses. Goals. De här från Makeup Store kan också få vandra vidare till ett annat liv. Cause I don't need them. Här har vi lite matt, de är skitbra. Fearless. Max Factor, det här var ju från julkollektionen förra året. Använde aldrig igen. Från NYX alltså. Kaja, Kaja. Certify. Vad är det här då? Lite NYX, lite NYX, lite NYX. Den kan väl få leva kvar. Jag gillar ändå verkligen NYX. Lip and Fab, Nightlife. Från Sigma. Beach Cosmetics, Chanexo, Sheen. Ja. Här kommer alla mina paletter ifrån Gloss Gods. Eller inte alla, vad är resten? Har jag plockat ut dem så länge kanske? Jag har fler såklart. Min egen bland annat. Sheen. Lite slik. Jag använder aldrig de här. Jag slänger ut alla slikarna. Fuck it. Här kommer 1, 2, 3, 4 paletter ifrån Kix Beauty. Fuck it, de var jättefina, jag gillade dem jättemycket när de kom. Men Kix Beauty finns ju liksom inte ens, det finns inte ens något att referera till. Jag har en Huda Beauty som jag tycker mycket om. Sen har jag en liten rose ifrån Essence. Ska sätta den här då.
Sen sätter jag väl ner lite paletter och det här är Beige Cosmetics. Det sa jag ju att jag hade. Det här är ju de här Sweet Shopper-kollektionen med alla färgglada. Det här är ju några av de bästa paletterna som jag testade 2020 faktiskt. Riktigt trevliga. Jag har ju faktiskt alla mina andra Beige Cosmetics här så jag kan ju sätta dem med dem. Här har vi en till vi kan städa bort. Det här är ju den nya Bright Matte och det här är den gamla. Så den gamla kan vi ju göra så med. Jag har älskat den här. En av marknadens bästa, men de har ju gjort om den och jag har köpt den nya. Så jag kan ju rensa ut den gamla. Eller hur? Är det något där bakom? Hörrni? En hel hög grejer bakom. Ah, okej. Okay. Pastellpaletten älskar jag ju. Den får ju vara kvar såklart. Det här är också Bright Matte då ifrån den och de har också kommit nya och jag äger de nya. Så de ger jag också bort. Vad har vi mer här i hörnet då? En av KD. Åh, vilken slampa. Bort. Urban Decay. De kan vi stoppa ner vid Urban Decay då. Om det fanns någon plats. Gjorde det jävlar inte. Det här är mina fyra paletter ifrån Buxom. De är jättetrevliga. Jag är så ledsen att de inte har kvar Dolly och Betty. Alltså. De är så bra. Jag pruttar ner dem här nere bara. Så att jag kan få plats med Urban Decay här uppe sen. Istället. Använder aldrig. Ofra Pro Palette. Kylie. Den använder heller aldrig liksom. Den tar vi också och ger bort. Den har jag fått från början från Angelica Nyqvist faktiskt. Glitter Palette. Det här märket använder jag aldrig. Men kanske kan vara kul att ha i och för sig. Ja. Där kommer Natasha Denona. Då har jag fler. Eller fler, jag har en till som jag vill sätta bredvid. De ska jag ju ha kvar såklart. Slash, nu ska vi se. Den finns ju fortfarande och det märket finns. Sen kommer det då Hasina, Hasina 2. Paulina Aspjungs palett ska jag givetvis ha kvar. Tillsammans med Blush Tribe. Men de här tre görs inte, märket finns inte längre. Så jag kommer ju bort dem också. Sedan är det, Pro Palette från LA Girl, jag har en till, den kommer snart, den är bakom mig. Sen har jag lite mer Urban Decay, satan vad jag har handlat Urban Decay, sista året alltså. Alla andra handlade det 2005, men jag handlade 2021. Viva La Diva hade jag ju borta i hörnet. Den kan jag stoppa där då. I skamhörnet bakom så står The Vault av Jaclyn Hill. Den får vara där. Mm. Sen har vi mindre paletter här uppe i hörnet. Jag stoppar väl mina Urban Decay-paletter nu då. Då har jag Ultraviolett. Sen har jag Naked Reloaded som är min favorit. Sedan har jag Heat. Och sedan har jag Electric och Stoned. Stoned älskar jag. Eller älskar jag. Och sen har jag två stycken små. Från on the road, nej vad heter den? Kollektionen, spelar ingen roll. Doesn't matter. Här uppe har jag som ett litet torn med små paletter. Helvete vad dammigt det var här. Jag stoppar min Huda Beauty palett där. Inglott. Ofra. Här är både Lindex och H&M. I will not use. Kan lika bra hiva bort dem. En gammal liten elf. Använder inte heller. Sen har jag mina teknikpaletter. Som är så bra. Sen har jag lite paletter ifrån Makeup Store med singelskuggor. Och sanningen är att jag använder typ inte de här. Jag vill ha dem kvar, men jag använder dem typ inte. Och jag tror att jag hellre stoppar dem någon annanstans. För att alla kommer inte få plats i den här. Sen har jag de nya från Beauty Act som jag verkligen tyckte om men vill testa mer. De är också små. Det fick plats tre. Gud vad provocerande. Men det gör inget. Jag stoppar små Natasha Denona där också. Här kan jag stoppa dem. Jag har en Viseart vi kan stoppa upp här.
Jag har mina små Indie Beauty, de är jättetrevliga. De här, alltså jag kommer inte använda dem. Det är från Estée Lauder julkittet. Alltså realistiskt så kommer jag inte det. Även om jag egentligen kanske vill. Och sen har jag också då Fenty Beautys, alla den här Snap Shadowsarna då. De har ni kanske sett. Det går bra nu, satan. Så bra det går. Nej, det gör det inte. Så, de ser ut så här. De ska också få plats med någonstans. De får la stå där då. Och så är det den makeup största. Då stoppar jag här. Sen har jag då lite paletter från sidan. Det här är en makeup max faktor som är absolut värdelös. Den släser vi bort. Jag har The Tribe från Juvia's Place. Stoppar vi här, är det bland de andra. Juvia's Place paletterna. Där är mina Boss Baby. Jag undrar vad de var. Paletter ifrån Gloss Gods. Gloss Gods är ju mitt nya favoritmärke typ. Sen har jag ju gjort en palett med dem, det vet ni. Tati stoppar vi också här uppe. Jag undrar om vi någonsin kommer få träffa henne igen. Eller om vi någonsin kommer få se en palett till ifrån Tati Beauty, men jävla vad den är bra. Jag har en tom Z-palett, den stoppar jag bara här bakom. Sen har jag Liquid Tutorials och Beauty Bay. Super nice. Vad ska jag stoppa dig då? Vi är de andra Beauty Bay, givetvis. Wow, nej! Jag har några till bara. En till, det här är senaste från The Body Shop. Den ska få plats här, jag måste nog bara sortera ut. Lite mer såna här singelskuggor, eller såna här paletter det får vara här. Blandpaletten, jag har massa såna här. Magnetiska skuggpaletter liksom. Stoppar dem bara bakom. Sen har jag en till Illa Maska palett. Den får vara borta vid mina andra Illa Maska paletter. Där var den andra LA Girl Pro paletten jag pratade om. Som är så bra. Sen har jag Dollface palett, den ska jag rensa ut. Jag pratar om den i sämsta sminket 2020, så ni kan veta vad jag tycker där. Sen har jag en By Terry palett som jag aldrig använder. Aldrig, aldrig. Jag kanske lägger den här i mitt kit faktiskt. För lite luxily lux. But they have to go. Och sen har jag två stycken till och det är en palett från Makeup Mecca som heter All Day. Den stoppar vi vid de andra Makeup Mecca. Och sen är det min alldeles egna palett Incendio. Som jag stoppar vid Gloss Gods. Och det, mina vänner, var alla mina paletter. Det är satans många vad jag rensade ut. Vi gör en sammanfattning på bordet, hörni, med allt som jag rensade ut idag. This is it, hörni. Jag ska rensa lite mer sånt här som är, det här är liksom mitt sminkbord. Nu har jag bara slängt saker på det, men ni fattar. Och det här är allt som jag rensat ut. Alltså det är en stor hink, det är flera påsar, korgar, you name it. Jag känner mig så jävla stolt över mig själv att ha fått ut så mycket. Men ni får se hur det ser ut i mitt sminkskåp helt enkelt när jag gör min sminkkollektion om en liten sväng. Så vill ni se allting som det ser ut nu när det är fint och städat? Let me know och tack för att du tittade på den här videon.